Jag är ganska nervös inför invigningen, för som det känns nu så har det inte hänt någonting. Jag är sjukt nervös inför den här invigningen. Vi har hört att vecka 2 har kroppen vant sig, så man går ner mindre än vecka 1. Jag är rädd för att åka hem. Alltså, om jag åker ut så tidigt så tror jag att jag faller tillbaka till gamla vanor, och det vill jag absolut inte. Hej! Hej! Välkomna till den här veckans invigning. Tack. Tack. Förra veckan så var det ingen som behövde lämna, och jag vet att flera av er verkligen drog en lättnadens suck. Idag däremot så står det betydligt mer på spel. För idag så kommer ett par tvingas lämna Biggest Loser. De två par som gått ner minst procentuellt sett idag kommer att hamna under ett gult streck och därmed riskera att lämna tävlingen.